Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Det är jag som är Lukas och vi ska spela Star Wars Jedi Fallen Order. Det är avsnitt 6 tror jag. Vi började där vi avslutade. Här vi Eye of the Storm. Tror jag. Seek Eye of the Storm. Ja. Jag tror det där är Eye of the Storm. Kanske. Jag kan gå fel. Ska se. Jag har ingen aning om vi ska förmodligen. Och vi kan hoppa dit. Exam. Huh. Another one of these. Wonder if they connect. Det där är jättesuperhopp som vi behöver. För att kunna klara det. Men... jag antar att vi bara hoppar ner hit. Vad är det värsta som kan hända? Att de går på en. Eller att jag attackerar. Eller tänker jag attackera en. Det är det värsta som kan hända. Kommentera om ni har sett Mello. För de är på röstningen nu. Men alltså, jag har sett Mello. Alltså Melodifestivalen. Där är en till liten skit. Kommentera om ni har sett den. Glöm inte att like och prenumerera. Och jävlar! Jag kunde hoppa ner. Jag trodde att du inte var så smart. Men jag var smartare för jag kunde döda dig. Okej, vi fick ett ny seed. Vi ser det där är den enda vägen vi kan gå. Ja, det är det. Det är den enda vägen vi kan gå. So let's go there. Och just det, vi är fortfarande på Sefo-planeten. Så ja, vilket avsnitt det var? 6 tror jag det är. Avsnitt 6 tror jag det är. Jag spelar in samma dag som jag gjorde med förra avsnittet. Wow! Är det normalt att en storm gör det där? Never seen a storm do that before. Nej, inte jag heller. Yeah, it's incredible. Haha! Man kunde stoppa det. Jag ska... Åh, jävlar. Det var fint. Vad ska jag... okej. En hit. My friend, I believe... This to be the earliest Sefo site we've uncovered yet. Jag vet inte, jag byter där i Kolossusverket när vi hittar en sån upgrade bench. Alltså, eller custom my lightsaber bench. Jag tror vi byter färg, vi får se vad. Just det, kan man få nya färger och nya krafter? Kanske, kanske inte. Jag bara springer runt här när man inte har något att göra. Förresten, är det någon som tycker att det har blivit bättre? Jag tycker det har blivit sämre. No sound of them down here. What about Cordova? Still not sure what I'm supposed to find. He's a little eccentric. Okay. Can we open the door today? Stop. Keep an open mind. The eye of the storm. Whoa. Ni får pausa videon och läsa det här, för jag tänker inte läsa det här. Jag vet inte varför förra videon blev två samma videos. Vet ni varför det blev så? För jag vet inte. Kommentera om ni vet det. Det här var tråkigt. Do you see that? En liten storm. Ja, det kan jag hålla med dig om. Och skill point. Skunkus. Avoid contact moving. No. Okej. Då! Haha, du exploderar din vän. Jag tror att det inte finns så mycket utrymme här, så vi låter dem vara. Och springer... Oh jävlar, det var så! Ska... Nej, man ska ju... springa på väggen. Dumbass. Måste börja härifrån. Nu gör vi bara samma sak igen. Sådär ja.
Och sen... Jaha, det var en... Stupid. Oh! Jävla. Död. No. Tycker ni jag ska ändra... sån här, vad heter det? Settings. Difficulty. Jag har Storm Mode, Jedi Knight, Jedi Master, Jedi Grandmaster. Det är det svåraste. Men jag kör på Storm Mode. Jag kanske kan... Sista bossen så kan jag nog... vad heter det? Jag kör på Jedi Knight. Den... Interact. Wow! Oh, kolla! Vad är det? Inget, okej. Okej. Oj, det fanns en. Den. Oh! Sens Echo. Ja, det var det. Oh, nice. Vänta, hur var det nu med skillpointen? Oh, man kan kolla här skill tree. Jag har ingen skill som jag kan uppgradera. Jag måste typ gå upp i nivå eller någonting. För att kunna, ja. It's not just wind rippling through these chimes. Voices from the past. Oh, man kan. Oh, nej, inte. Det var. Är det en tillfläkt? Nej, jävla pussel. Se, finns det någon tillfläkt? Där finns en fläkt. Ja, det är faktiskt lite varmt här, så jag sätter igång den här. Hej! Fan vad nice. Stäng den där. Det var ett sånt bra echo. Alltså, ser ni hur smart jag är på spel? These were using Zephyr meditation rituals. I think they were training force users. Vi ser meditation, så vi ska se. Vi kan nog gå upp här för att se vad vi ska. Ska vi in dit? Jag tror vi ska in dit. För på mappen fanns det inget annat ställe. Wow, jävlar! Take shit though! Kapim! Jävlar! Ta det lugnt! Lugnt! Jag sa ta det lugnt! Kan jag parry? Bam! I did parry you! Because you're dumbass! Oh, kan vi hoppa upp i? Jajamän! Okej, jag antar att vi ska... Die! Eller vad, det där ser ut som en växt, så det var därför jag skulle ha die. Jag visste att jag skulle släppa där. Vad jag... Det är jag nog, men kanske om jag stoppar den där vinden. Hur det då, vänta. Ja då! Och så... Oh yes! Oh my god, I'm a parkour master. It is I, brother. Parkour master. Och så meditations... Det, vi kan resta, vi har knappt förlåt något vi, men... Det finns ju ingen fiende här, så why not? Ska vi se... Och just det... Men ni har redan säkert märkt det, jag kör på PC, va? Ni har säkert redan märkt det. Jag har en till boll. Det såg jag inte. Eller gjorde det så. Ja. Ska man verkligen upp hit? Nu är jag väldigt förvirrad. Den här... Jag ska kolla på den här... Jävlar, vilken stor mapp. Och vi har missat vägar där. Fan. Jag får kolla på dem sen. Ja. Fuck. Vi ska gå upp dit och se vad det leder. Vart någonstans det leder dem. Oh, det där ser ut som en staty som skulle kunna... det gjorde den precis. Bara lite. Okej. Jag ska åka ryskan. Go, go, Power Ranger! Hopp! Ja! Let's go! Mm.
okej, vad fan är det? Upp. Jag hoppas att jag ska hit. What the flip? Okej, det gick inte på. Hej, kan jag inte använda vinden för att kunna... Om jag gör så här. Ej, snyggt. Hej Goku. sorry. Jag Fast jag var... Ja, vi ska göra så. Jag hör massor med skumbus. Jag tror det är skumbus. De är som spindlarna. Ska jag hit? Jag tror jag ska hit. Med instruktionsställe. Hej. Kan jag göra så här för att komma in? Slå den, och sen bara bam. Nice. Vi bara ristar, står och sliver. Jag har ingen aning om vad vi ska göra med alla våra skillpoints som vi får. Eller kan man bara... Nej, det kan man inte. Där finns en sån. Där tror jag det är. Jag tror jag vet vad man ska göra. Sätter vi igång? Haha. This lightsaber can't solve everything. Haha. Och så ska vi... Aj. Well. Det är som gör... Som gör så att folk... Kommer till den mörka sidan. Well, hello. Jävla Iron Man. Ouch. Kom hit, Iron Man. Iron Man på fotboll. Aj. Ska vi stoppa dig? Och så bara bam. Oh my god, guys. Space in the world. Scanna den här. Jävla Iron Man. Tomb Guardian. Strong, slow and protected by a central power carrier. Precis som Iron Man. Nästan. Kan vi göra så också på den? Också. Nej, det var för... Fan, det var... Vad heter det? För långt avstånd. Det är bra för det är corona. Ska jag... Man började hoppa. I get it. Hopp. Yes. Hjärnan, ni önskar att jag var så smart. Bara på spelen. För i skolan är jag inte smart. Ska se. Ingenting där, så jag inte springer hit. Vad vill du be då? Skamma. Jag tror det var damm här. Vi måste damma av. Vänta. Jag kan inte läsa. Vad fan är det där? Är det sånt där? Kan vi göra bra? Interact. Varför är det massor med lila sådana saker? Wait. Okej! Vad är det som exakt händer? Hej. Aj! Snyggt trickshot, kan vi... Vad då där? Tänkte jag säga. Kan man blocka dem? I'm the Jedi! Nej, man kunde inte... Focus! Får vi lära oss någonting nytt? Jedi do not seek aggression, but we stand against it. The Force is there to shield us. The obstacles in your path define the path.
What stands in the way becomes the way. Now, try again. Okay, yeah, Rutabal. R2. Good. Continue. Push the bomb. Någonting stod det. Igen, yes. Faster now. Complete the test. Någon slags force push, eller vad man nu ska kalla det. Hey. Stands in the way. Push. The way. Hey, nice. Vänta, kan vi inte bara göra så här då? Bort. Hey. Det kan finnas något sen vi tar. Oh jävlar. Fan vad rädd. Jag trodde det var en fiende. Är det någonting här? Det var det inte. Du ser, det fanns en hemlighet där. Eller två hemligheter. En kista och ett. Nu hittar vi, eller nu tar vi ett. Alright then. So what was in there? Okay. New light materials acquired. Silver and iron. Okay. Då springer hit. Vänta, kan vi ta den där saken? Vänta. Vi klämmer igenom oss här. Och så går vi, och så hoppar vi ner. Och så, om jag är smart, så kan man kanske göra så här. Jag är smart. Fy fan. Jag önskar att ni var smart. Jag kan få ett kring. This artifact as an offering to the wind. Nice. It was destroyed intentionally. Bort med dig. Jag har inte det här. No. Ska se, det där får ni läsa. Go Power Ranger. Ni får kommentera. Det är mycket ni får kommentera. Och likea och prenumerera. Och sen på notisklockan. Det får ni göra. Men det ni ska kommentera. Eller ska skam. Det ni kan kommentera är. Vad jag ska se för spel. Den som här guard. Iron guard. Eller vad de nu heter. My friend, take a look at the detail on this bark. Okay. The distinctive striations. It can only be a Rosha tree from Kashyyyk. It's time to call on an old friend. If the Zepho had contact with Kashyyyk, there is a good chance Chieftain Tarful will know about it. Okay. Jag bara kollar lite på min telefon. Vänta. Okej. Hej på dig. Aj. Well. Okej. Och vänta. När han gör någonting sånt med hjärtat. En sån attack med hjärtat. Så ska jag kunna förskjuta. Kom igen. Gör det. Kom och gör. Det gör mer damage. Weird. Another one? Vadå another one? What'd you find? Jag orkar inte läsa. Bam! Okej, nu är vi tillbaka här. Kashyyyk. Destination unlocked. Okej, så jag antar att vi ska dit efter det här avsnittet. Okej. Vi tar meditation. Cal has healed his connection with the Force. New skills are available. Oh, jävlar vad många nya skill points. Jag tror. Greater Force attunement. Improved dash. Daily Eggledelection. Nej, jag tror jag vill ha den här. Bam! Maximum force increased. Thank you very many. Och så restar vi.
Så. Vänta, kan jag använda de här bollarna nu? Genom att... Bam! Kan jag. Och han kommer komma vid liv. Ska vi göra så här? Mm. Bara för... Jag visste det. För jag är smarty boy. Aj. Fan. Men dö. Ja, han dog. Vänta, vad händer om jag tar i bollen i det hållet? Okej. Vad springer vi hitåt? Är det hit jag ska? Jag tror det är pussel till någonting. Jag vet inte vad. Åh, vi ska klättra här. Jävlar. Vänta, hur går det nu? Nej. Fan, jag har glömt Star Wars. Nej, det är någonting annat. Jag kommer inte ihåg låten Star Wars. Ni vet den där intro-låten. Vänta om man kan ska... Okej, den klarar sig själv. Eller? Vad ska den? Åh jävlar, hur kom den dit? Det var nog på grund av fläkten. Det är fanns där. Okej. Då går vi in här. Ja. Du ska ha den där saken. My friend. This tool is utterly fascinating. Vad ska vi ha? Det är den här som är bollen. Vänta, kan man göra så här? Bam! Snyggt. Så enkelt. Nice. Jag vet redan vad vi ska spela för. Nästa spel, om jag får spela så mycket knappar. Det har jag ingen aning om. Stanna! Kan du stanna? Säg! Då, och vidare. Klarar du dig själv? Jag ger dig en till push. Sådär. Finns det någonting sånt hem? Ja, det måste det göra eftersom... Det kommer dit. Kommer den någon gång? Jävlar! Och se med dig. Okej. Den här var tyst. Okej, jag har fått att jag har tyst. Nu pingade min telefon, men det får jag kolla sen. Är vi tillbaka till hissen? Jag tror det här är hissen. Bam! Nej, ska vi... Gjorde vi allt det här för att lära sig force push? Vänta, jag har inte missat något nu. Jag kan nog missa något, vänta. Låt mig gå tillbaks. Eller inte. Ja, skitsamma. What did you find? The Zephyr went to Kashyyyk. Cordova mentioned someone named Tarful. A Wookiee chieftain. Oh, Wookiee. They were old friends. Think he's still around? There's only one way to find out. We have to go to Kashyyyk. Okay. Jag vet inte vad jag ska säga. Vad tror ni i slutet kommer att handla om? Jag har ingen aning. Förmodligen en boss fight. Mot den här stecken. Det var han nu hette. När kommer vi träffa på henne? I slutet för många. Okej, nu är jag kommit. Det var inte, ni var inte här när jag lämnade. Jag ska bara resta lite och så kan jag ta I'm back. Did we just open the way for the Empire? Tydligen. Wow.
Ni såg det där också, va? Eller var det bara jag? Död. Aha. You tried, but you failed. Oh my god. Get ready. Men där kan man skjuta tillbaks. Rocket launcher. Eller själva raketen. Oh my god. Så OP. Oh my god. Jag är så bra, för jag är bäst på det här spelet. Oh jävlar. I need a second. Så ingen av dem jag känner har det här spelet skill point. Best värld. Eller nice man. Vänta. Oh jävlar! Du lever! Die! Haha, that's so funny. Det är så roligt. Bam, bam, bam. Get down. Aha, do. Jag går dit senare. Let's open this. Sense echo. Det fanns ett echo. For me, echo dying. Getting a strange feeling from this one. Ancient Zepho gathered here. Okay. I wonder why. Vi ska gå hit. Vi kan gå hit och mena. Åh, vänta. Ja, nu eftersom det är en, nu eftersom det är en sån fläkt så kan vi väl bara och så bam. Hej. Jävlar, vad rädd. Bam. Hello. Jag bara. What the hell is that? Okej. Vi åker väl ner här och hoppar över den. Hej, var vi inte här inne? Det känns som att vi har varit här innan. Jo, vi har varit här innan. Du. Jag tror vi ska tillbaks. Oh my god, såg du den volten? Eller så, jag såg du den volten. Vänta. Eller nej. Vi kan ta oss in här. Bam! Jaha. Nu så. Wasn't expecting this. Beating. Wait for me. It's a giant Zepho statue. Kind of thought there would be Zepho stuff inside. Vänta på mig. Alltså, nu så. Och den Aquarium upgrade stod det. Skomplink? Och Skomplink. Yeah, you're right. I think I could replace yours with this. Det är den där som vi kan fixa broar och sånt och öppna de boxarna som eller vissa boxar som vi har vi inte kunnat öppna för att vi inte hade Skomplinken. Så nu så. Wanna try it out? Så vi ska testa det nu. Jag ser redan en. Vänta. Vi ska uppgradera på loppet. Det är ingen ny färg. Vi tar orange. Limiter. Den var cool. Den tar vi. Vi kan ta den. Sleeve. Den tar vi. Nu har vi mycket material. Vi tar den. Så! Det var mycket snyggare med uran. Okej, nu ska vi öppna en slice. Bidi! Can you be the one for me? You can. There we go. Thanks. There we go. Hello, Johnny. I see you. You see me? Shoot me then. Well, jag tror inte du såg mig, för du sköt mig inte. Förrän en lång... Den här låter väldigt
järnmalmsfynden. Det fanns en liten låda här. Och en bunker. Humandis paint job. Oh, den var snabbt. Nästan helt. Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Nu ska jag ner nu. Så har ni inte. Ja, skit. Jag kan slicea den vid dig. Nej, det gör vi inte. Vi har fler. Hej då. Så, det lär sig mycket. Det ser jag. Vänta. Vi kan... Just det fanns ju en sak här vi kunde slicea. Ni kan inte så det. Men när jag såg den när jag... What do we do about those things with the horns? They're dangerous if they hit you, but their eyesight is terrible. So if I can get... Well, hello. Oh, an RPG. Please. Someone, get him! I... Boom. Bam. I'm gonna R2D. I... Want to take two? I'm gonna R2D you. där finns en någonting som slicea. Vänta, okay. Need to open this. Jag tror det är fler som kommer. Jag ska se, echo. Do not concern yourself with a missing artifact. I'll deal with it personally. Okej. Missing artifacts. Ska vi inte kolla på. Vi ska ta en skill point. Skill tree. Och så tar vi... Jag nu har den här. Kolla här. Vi tar den. Bam! Då kan man den blocka skott automatiskt. Så, nu tror jag att vi ska avsluta den här videon, för det var tyvärr all tid vi hade för Star Wars Jedi Fallen Order idag. Om du gillar Star Wars Jedi Fallen Order och vill se mer, så glöm inte att likea, prenumerera och slå på notisklockan, det ska se sidan för mig. Tack så mycket för att ni har kollat, och så får ni se Melodifestivalen i fred. Ha det så bra och hej då era lilla små